Hej! Det är många som undrar hur man kysser någon. Leif, du kan väl visa? Visst. Titta noga nu så ska jag visa i praktiken. Blunda gärna för mer känsla. Mm. Så är jag, Leif. Nu tror jag att alla vet hur man gör. Leif! Svårare än så behöver det inte vara. Precis, Leif. Och kom ihåg att äta rätt. Så att du är pigg nog och vårdar kärleken. Leif och Lena, filmjölk med smak av apelsin och citron från Arla. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore trees. Dream a little dream. Våra nya Yes Tab in Tab har den inbyggda blå brustabletten som börjar bearbeta disken genast. Så sluta fördiska, det blir gnistrande rent ändå. Nya Yes Tab in Tab. En världsstjärna är tillbaka. Whitney Houston. Har aldrig varit bättre. Köp årets album My Love Is Your Love redan idag. Tjena, läget? Oh, an angel. Just walk into my life. Until now I've just dreamed of her. And now everything feels right. Whoa, whoa, whoa. Jag ska strax gå och lägga mig, men först vill jag visa den här. Det är en raket, men den är inte riktigt färdig än. Du förstår, vi har en sån tom sån där diskmedelsflaska till noskonen. Och vårt diskmedel räcker i evigheter. Min kompis raket är redan färdig. Fast hans familj använder nog ett annat diskmedel. Fortfarande massor kvar. Dryga gäss räcker verkligen längre än något annat. 3, 2, 1... I och med att jag är uppvuxen på en gård så det var först när jag flyttade hemifrån som jag började äta komplex. Ja, det är smaken från majs, krispigheten. Det är alltså någon form av barnslig lyxigt sådär. Frukost. Det är inte frukost utan Kellogg's komplex. Den unga och vackra